Nu droppar till mig, AIK. Ja, så det är fullt med folk på storage town. Jag är lite sugen. Ja, då går vi. Eller vi ska ta... Ja, det gör vi. Och köpt in här. Det är två lag som ni vet. Jonas, min vän, tack för leken. Oh, bounty ska vi ha. Kan du backa och köpa en UV? Ha. Går jag och mjukar upp dem lite. Nej, fuck, jag har inte ens plates. Vad är detta? Varför har jag inte hittat plates? Köp plates och kom hit. Ja. Spörad. UV och plates. Mm, poppa inte den än. Nej. Jag sitter här och myser lite så länge. Köp en hel plitlåda om ni kan. Plutan är ju fett med flos. Så nu har ju vi. Ja. The plate. Andra plats med Danne. Fan vad nice. Vem Danne då förresten? Jag visste Ekstedt. Sorry. De är i fight borta vid badhuset. Här borta är de. Jag ska... En är down, men inte därifrån. Han var ghoster. Åh nej! Fuck är de? En down. Japp. Jag kommer. Alla tre döda. Teamwipe. Gitt snack. Han är fight där borta. Ja, jag sticker och köper en UV, sen så får vi väl hjälpa han. Jag har en UV, ja. Har du? Jag har en UV. Poppa den. Folk där ute. Alla är från dem. Kungen av. Gött. Helge och Karsen är med efter detta gamet. Men det är fler folk här borta. Tryck. Jag har en UV i pocket sen. Nedanför. Vänta. Ja, vänta. Jag poppar en design. Kom. Yes, kom. Nej, ingen. Oh my god.
En är down. Jesus. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Måste de vara uppe och kyssa så? Kom då, kom. Ja, kom. Jag trycker först. Precis. Kysch. Han är här uppe. Kom. Ah, det är synd. Oh my god, tusen tack för liken as well. Nej, det skulle jag gjort 1000 gånger bättre. Att han smäller den precis där, jag trodde faktiskt inte han skulle höra mig. Men det lät som han var nedanför mig. Han är stannad. Skojar han med mig eller? Nice. Kolla här. Men är han på loader? Nej, jag är. Ja, jag är på loader. Jo. Fan vad du... Killa man. Mm. Han vill ska köpa. Ni måste vara med för det här kommer nog att komma folk. Ja, kom. De måste trycka hit. Varför är jag blind? Bara... De är fortfarande kvar där borta. De måste trycka hitåt. Okej. Kom till mig. Jag har två. Var är du? Där uppe. Se när han kommer här. Han är down. Kan du droppa A till mig nu? Nej, jag hade inga för. Nej. Förlåt. Jag tror vi har folk här inne. Jag har inga AR, så jag kan inte göra så mycket. What the? Oh, kom an nu på. Kör. En nej, men... Oh, man. Ja, då. Oh. Nej, gå in! Men... Den var jobbig chatten, men jag fick fan honom. Team whip!
på den här honingen. Ja. Nej. Nej, de var. Det var ett helt lag här till. Klart jag blir tracked. Vad annars? Precis som nu när vi är ghost. Alltså jag vill ju ner där, men jag tror att det är lite risky. Jag ska vara ärlig. Oskar, tusen tack för liken. Ska vi försöka chatta? Nej, jag måste ju få in mina teammates. Nej, det är gott med folk som skjuter där. Det är ett slut, köpen. Okej. Jag har plates nu igen, chatten. Jag ska se om jag kan winga detta. Han bara flög upp där. Fyra gånger så. Jag downar han i alla fall. Det är bara 19 kvar. Folk rakt framför mig. Jag har inte mycket A heller. Så jag har inte mycket skydd här framme. Måste ner lite. Alltså han är... Ja, jag är lite A när jag måste hålla mina A. Och de är flera. Där springer han med. Enemy patrol. Ja. Varför pekar jag ut henne? Jag mot Emma. Ja, det är du och en till. Där.
kommer han bara knicka. Nej, det var inte han. Förlåt. Kolla biten. Yes! Asså, det är helt otroligt. Fan vad du är på. Let's fucking go! Fan vad gud. Look at that match, bitches. Allt är fucking handkontroll, tjata. Vanlig jävla handkontroll. Let's fucking go, tjata. Tryck på follow-knappen om ni jag skulle uppskatta det sjukt. Tack Mikael. Wow, wow, exakt. Tack. Tack Håkan. Skapligt Mattias. Ja, tack. Tack Mikael. Tack.